Mossa på er. Mossa, mossa på er alla människor, barnen. Kommer ni ihåg hur Nils Holgersson hade blivit jagad utav Mikkel Räv? Och han satt i ett träd. Och Mikkel Räv gick runt det här trädet och vänta på att han skulle ramla ner så han fick äta upp honom. Och fy, och fy, och fy. Men det fanns några i närheten som var rädd om Nils Holgersson. Och nu ska vi få höra om hur det gick till då de kom och hjälpte honom. Och det här avsnittet heter Gåsleken. Allt förblev oförändrat i skogen, så lång tid ungefär som en gås behöver för att äta sitt frukostmål. Men just som morgonen höll på att övergå till förmiddag kom en ensam vildgås flygande under det täta grentaket. Hon ledade sig tveksamt framåt mellan stammar och grenar och flög mycket sakta. Så snart som Smirre Räv såg henne lämnade han sin plats under ungboken och smög emot henne. Vildgåsen undvek inte räven utan flög ganska nära honom. Smirre gjorde ett högt språng efter henne, men han förfelade henne och gåsen for vidare ner mot sjön. Det dröjde inte länge förrän en ny vildgås kom flygande. Hon tog samma väg som den första och flög ännu lägre och långsammare. Också hon for tätt förbi Smirre Räv och han gjorde ett så högt språng efter henne att hans öron snuddade vid hennes fötter. Men hon undkom motskadd och fortsatte tyst som en skugga sin väg mot sjön. En liten stund gick och återigen kom en vildgås. Ännu lägre och långsammare flög hon. Ännu svårare tycktes hon ha att leta sig fram mellan bokstammarna. Smirre gjorde ett väldigt hopp och det felades bara en hårsmån i att han hade gripit henne. Men också denna gåsen rättade sig. Strax efter att hon hade försvunnit kom en fjärde vildgås. Fastän hon flög så långsamt och illa att Smirre ansåg sig kunna fånga henne utan särdeles stor svårighet. Så var han nu rädd att misslyckas och hämnade låta henne flyga förbi oantastad. Men hon tog samma väg som de andra. Och just då hon hade kommit mitt över Smirre sänkte hon sig så djupt att han förleddes att hoppa efter henne. Han nådde så högt att han rörde vid henne med tassen, men hon kastade sig raskt åt sidan och bärgade sitt liv. Innan Smirre hade flämtat ut syntes tre gäss i rad. De flög framåt på samma sätt som de andra och Smirre gjorde höga språng efter dem alla. Men det lyckades honom inte att fånga någon utav dem. Därpå kom fem gäss. Men de här flög bättre än de föregående och fast också de tycktes vilja locka Smirre till språng stod han emot frestelsen. Och om en rätt lång stund kom en ensam gås. Det var den trettonde. Det var en som var så gammal att hon var alldeles grå och inte hade ett mörkt streck på kroppen. Hon tycktes inte riktigt kunna bruka ena vingen och flög jämmeligt illa och snett så att hon nästan rörde vid marken. Smille inte bara gjorde ett högt språng efter henne utan han förföljde henne springande och hoppade ända ner mot sjön. Men inte heller den gången fick han någon lön för mödan. När den fjortonde kom tog det sig mycket vackert ut därför att den var vit och den glimmade som en ljusning i den mörka skogen där den svängde med sina stora vingar. När Smirre såg den uppbjöd han all sin kraft och hoppade halvvägs mot grentaket. Men den vita for förbi alldeles oskadd, den som de andra. Nu blev det en stilla stund under bokarna.
Det såg ut som om hela vildgåsflocken hade farit förbi. Men helt plötsligt kom Smirre ihåg sin fånge och lyfte ögonen mot ungboken. Som det var att vänta var parveln borta och försvunnen. Men Smirre hade inte lång tid att tänka på honom, för nu kom den första gåsen tillbaks från sjön och flög sakta som förut fram under grentaket. Trots all otur var Smirre glad att hon kom tillbaka, och han störtade sig efter henne med ett högt hopp. Men han hade haft för bråttom och inte gett sig tid att beräkna språnget, utan kom på sidan av henne. Efter den här gåsen kom ännu en, och så en tredje och en fjärde och en femte, ända till varvet avslutades med den gamla isgråa och den stora vita. De flög alla sakta och lågt. Just då de svävade fram över Smirreräv sänkte de sig, alldeles som om de ville inbjuda honom att fånga dem. Och Smirre förföljde dem och gjorde hopp som var ett par famnar höga, men var inte i stånd att gripa en enda ibland dem. Det var den förfärligaste dag som Smirre räv hade upplevt. Vildgässen for oupphörligen fram över hans huvud, kom och for, kom och for. Stora härliga gäss som hade ätit sig feta på de tyska åkerfälten och hedarna svävade hela dagen fram genom skogen så nära honom att han många gånger rörde vid dem, och han fick inte stilla sin hunger med en enda liten gås. Vintern var ännu knappast förliden, och Smirre mindes dagar och nätter när han måste driva omkring sysslolös utan att äga ett villobråd att jaga, när flyttfåglarna var borta, när råttorna gömde sig under den frusna jordytan och när hönsen var instängda. Men all vinterns hunger hade inte varit så svår att uthärda som denna dagens missräkning. Smirre var ingen ung räv. Han hade många gånger haft hundarna efter sig och hört kulorna vina om öronen. Han hade legat gömd djupt i lyan medan taxarna hade krupit in i gångarna och varit nära att finna honom. Men all ångest som Smirre hade erfarit under den jäktande jakten var inte att jämföra med den som han kände varje gång han misslyckades att gripa en av vildgässen. På morgonen när leken började hade Smirre räv varit så grann att gässen hade häpnat när de såg honom. Smirre, han älskade prakt, och hans päls var skinande röd och bröstet var vitt och nosen var svart och svansen var yvig som en plym. Men när kvällen kom den här dagen så hängde Smirres päls i tovor. Han badade i svett, ögonen var utan glans, tungan hängde långt ut ur hans flämtande gap och ur munnen flöt skum. På eftermiddagen var Smirre så trött att han föll i yrsel. Han såg inget annat än flygande gäss för sina ögon. Han tog språng mot solfläckar som han såg på marken och mot en stackars nässelfjäril som hade kommit för tidigt ut sin puppa. Vildgässen fortsatte outtröttligt att flyga och flyga. De fortfor att pina Smirre hela dagen. Det rörde dem inte till medlidande att Smirre var förstörd, hetsad och vansinnig. De fortsatte obevekligt, fast de förstod att han knappt såg dem och att han gjorde språng efter deras skuggor. Först när Smirre räv sjönk ner på en hög torra löv, alldeles kraftlös och matt, nästan färdig att ge upp andan, slutade de att jäckas med honom. Nu vet du, räv, hur det går för den som vågar sig på Akka från Kebnekaise, ropade de då i hans öra. Och därmed lämnade honom i ro. Och här har vi Smirre, visst. Där är Smirre som ligger alldeles utslagen på sin lövhög. Och så knattar vi oss. Godnatt. Och natt och sov så gott. Hej, hej.